Bjørnir her da tight Jakobsen som tror om mot brott ser matchen kan skjuta ger det snö skott och vi blockerar men då får färdig bollen natter och så skjuta där och här skulle det finns ju Maira på sjur. Vi kommer också fitta fallt in och Abbe Brostein det kommer tatt in och lucka vi vad ska vi göra så är mer pura flyr här och här Stenberg vi tvättas in i och han bjärkar med stor hoppe mål där. Så håller det för att Lars att ta frispark inte vara där snö kvartekta Christian Morrison tekta lite in och i Brostein. Och han får få jättelångt så skjuter han till Magnus Elsson. Og her er Stenberg, Bjarkar. Jonsson som er oppe, holder han nå, og gjør det til tight. Tight bjør jeg, og fyrer frem vi en og oppe gjør han. Fyrer frem vi en mør, og nice nå, og man måtte virkelig nå legge så flatt en fire. Og her er Roker av fløtten, Jespersen har skåret til 1-0 til Hapen. Roker av fløtten, Jespersen legger Hapen i 8. Et godt forarbeid her fra tight Jakobsen. Så för hotna sparket att komma från Dion Splitt som är väl inne i Brottstein. Där får han flyger och kan så kan summa samman sin shotta. Han skjuter! Och han får fram i mål någon. En stor rumövla i Kittle Appi här. Björn Barber får shotta nu. Han litter den nian och i HP i Brottstein. Och hur är det här? Roe Danielsen skallar han sin dvågare. Kvar för Fätras ner i tre balten ner. Det är Appi här för finst. Han kommer in och i HP i Brottstein till Dion Splitt som heilfluktar han. En halva meter upp om HP mål. Ett gott Appi Alubi. Och händer det vi till Armor Jonsson som sparkar en borster. Och så kommer Hapjärn i kontra. Så för tight till att han skjuter med Auren. Han kommer och han är fröjer nu. Och Narska Sprottstein och han skjuter på ett av Hegen Stenberg. Ja, så räcker han vid fotlar för Liam Almini. Och här brukslar ju domaren. Hape hever vunnit. En tilltrång till sig i Kjastny Hapelin. Och så blir Sonic var dyster utan att vinna. Men Hevegen Harsha Ape som efter dracknar och i Batsrun. Helt fantastiskt att vi vunnit i det. Jag har alltid att... Vi var präckbara där, vi var näkt bättre än uppe i 5 minuter där och 1-0 där är otroligt väl lyckade vi. Och nu hittar vi fram ett där, till nästa fyra dysten tjocken till hemmavödle. Och här atlar vi 100% att få 12 steg. Vi fick inte ordentliga lojkliga spelliga köra som du kanske kort för i år. Särskilt för i håll och vi är nog så tunga tjocken. Men helt att vi fightar som bättre så att vi kommer till några små chanser. Men vi har spelat bättre, vi har gjort det för oss i största.